Hej, jag heter Henrik Barkman och jobbar med bostadsventilation på Systemair. Livskvalitet börjar med ett bra hemma-inneklimat. Vi på Systemair har ett brett sortiment för produkter som säkerställer att du och din familj har bra ventilation i hemmet. Våra bostadsaggregat i Safe-serien har alla ventilation med värmeåtervinning, oavsett om de har en roterande värmeväxlare eller en motströmsvärmeväxlare. Aggregaten i serien finns i en rad olika storlekar, från den minsta studentlägenheten upp till en stor villa på upp till 550 kvadrat. Ett bostadsaggregat med värmeväxlare ger en bra ekonomi, och det är ju bra inte bara för din plånbok utan även för miljön. Idag ska vi titta närmare på det minsta aggregatet i serien, Save VTR 100. Det är ett toppanslutet bostadsaggregat med roterande värmeväxlare gjort för inbyggnad, och det finns en rad olika fläktkåpor att koppla ihop med aggregatet. Aggregatet styrs av den medföljande Save Touch-displayen. Där kan man göra alla inställningar, man gör alla är- och bör-värden vid en installation, och man kan sedan som användare använda de olika förprogrammerade lägena för att få en skön och behaglig bostadskomfort. Save VTR 100 fungerar för en mindre lägenhet upp till cirka 100 kvadratmeter. Med ett nominellt luftflöde på cirka 30 liter per sekund räcker det alldeles utmärkt för en lägenhet av en storlek på en 1 eller 2. Värmeväxlaren i aggregatet är en roterande energieffektiv värmeväxlare med EC-teknik. När det gäller anslutningsmöjligheterna sitter kopplingsdosan lätt åtkomlig på ovansidan av aggregatet. Där finns alla in- och utgångar med både digitala och analoga anslutningar. Filtren är väldigt lätta att byta. Panelfilter som man bara drar ut så här. Och fronten är väldigt lätt att häkta av då den sitter med 5 skruvar. Vill du veta mer om våra produkter, gå in på vår webbsida www.systemair.se och läs mer under bostadssystem. Där finns all information och fakta om alla aggregat i Safe-serien och även våra övriga produkter rörande bostadsventilation.